Jag tycker inte det är någon slump att vi, att så många av oss är kvar i politiken. Det var ju verkligen en tid när väldigt mycket stod på spel. Jag fick tips av en yngre kollega att det fanns några väldigt duktiga yngre ekonomer på Handelshögskolan och på Uppsala universitet och några andra ställen som vi kanske kunde locka till oss på Finansdepartementet för att hjälpa till med den enorma brevskörden som kom till finansministern här idag. Handelshögskolan, det är en väldigt bra utbildning om man är samhällspolitiskt intresserad, och vi har ju läst nationalekonomi båda två. Det är ju så att säga, det är en otroligt bra grund för att förstå hur samhället fungerar. Vi erbjöd några av de här ungdomarna, Magda var en av dem, Thomas Östros en annan, att komma och jobba hos oss på timbasis. När de hade paus i sina studier, när det var mindre intensivt. Jag är glad att vi lyckades locka dem hit och att de inte istället gick till någon aktiefond eller något där för att tjäna pengar. Jag minns att det var demonstrationer och att det var väldigt mycket brev och tidningsartiklar som handlade om hur hårda besparingarna var för vanligt folk. Hon var jätteduktig att skriva brev. Väldigt personliga, väldigt uttömmande pedagogiska svar på de ofta ganska svåra frågor som människor satt runt om i landet vid sina köksbord och skrev till landets finansminister. Jag började på statsrådsberedningen då som sakkunnig hos Göran Persson när han var alldeles ny statsminister. Och när jag kom upp på jobbet med alla mina, jag hade någon kartong med och lite grejer, så satt en snabb, glad tjej i rummet mitt emot, och det var Magda. Jag vet, Persson har sagt någon gång, alla fick bidra på något sätt. Och det var en otroligt smärtsam tid att regera Sverige. Och hon satt mitt i det där då. Och drivs ju väldigt mycket om att vi ska aldrig hamna i ett liknande läge igen. Då under den tiden så var det verkligen så att det var de vilda idéerna som kom fram. Till exempel maxtaxan var ju en sån här idé som jag tror ingen hade tänkt på tidigare. Men typ sådana idéer som växte fram i en miljö där det var otroligt högt i tak. Det var välkommet att komma med djärva och nästan omöjliga förslag. Jag tycker inte det är någon slump att så många av oss är kvar i politiken. Eftersom det var ju otroligt meningsfullt. Det var ju verkligen en tid när väldigt mycket stod på spel.